Hej allesammans och välkomna till mitt badrumsskåp! Det är så många utav er som ber mig om mer hudvård. Och anledningen till att jag inte gör det, det är för att jag kan ingenting om hudvård. Det har kanske... Alltså för ett år sedan så tvättade jag ansiktet med typ någon billig rengöring för ansiktet och kanske smörjde in mig. Things have changed. Det här är det som jag använder mer eller mindre varje dag. Några av de här grejerna använder jag bara någon gång i veckan, men de ingår alla i min rutin liksom. Och om jag drar hela alltihop här, här är vi, hej hej, så har jag alla använda masker, alltså alla öppnade masker. Så ni ser ju vad jag har lite. Jag har ju allt från Body Shop till Glam Glow Origins Mask Bar Ordinary, you get it. Jag kommer snart att göra en video, om inte redan den är uppe vid det här laget, där jag pratar om mina favorit ansiktsmasker och varför. Gud vad roligt det är när jag står här. Hur som helst, och på de här hyllorna så har jag backups, nya saker eller saker som jag inte kan introducera i min hudvård än. Som ni vet kanske vid det här laget eller så, om ni följer lite andra hudvårdsgrejer, är ju det att man kan inte introducera för mycket saker i sin rutin på en gång. Och jag tänkte inte censurera det här så mycket. Oftast så är de här skåpen lite mer röriga. Och som ni ser, min spegel är inte helt ren. Om jag gör så här, så är det inte liksom speciellt undanplockat. Jag har precis tvättat mina borstar, så här ligger lite prylar till det. Där står också min Foreo. Den vill jag verkligen passa på att nämna nu medan ni ser den. Att Foreon är alltså en ansiktsrengöringsmaskin. Och det är ingenting som jag tycker att man måste ha. Men om man gillar hudvård så tycker jag verkligen det. Jag ska ta upp fram den. Hello! Alltså det här är alltså en Foreo, om ni inte har sett en sån här innan. Och den här använder jag tillsammans med min rengöring. Man kan också vända på den och köra med den här sidan för att aktivera serum och sånt, eller liksom massera in det djupare i huden. Det gör inte jag superofta. Däremot så använder jag rengöringssidan mer eller mindre varje dag. I alla fall kvällstid. Det är inte alltid jag orkar på morgonen, men alltid kvällstid. Vill ni veta mer om Foreon eller rent av ha en recension, så får ni jättegärna be om det. Jag lovar att svara på grejer nere i kommentarsfältet. Och är det så att ni vill diskutera saker, starta jättegärna en tråd i Smink och Skönhet, min smink och skönhetsgrupp helt enkelt på Facebook. Där kan vi snacka om Foreon, för jag vet att många har åsikter om den. Hur som helst, här nere så står det rengöringar, toners, mina ansiktskrämer och så vidare. Vill ni att jag gör en full hudvårdsrutin och pratar mer om alla grejer specifikt, då i vilken ordning jag lägger det, hur länge jag alltså väntar emellan och sånt där, så säg jättegärna till, ge tummen upp så att jag vet att ni vill se mer hudvård. Det här är liksom mitt första bara för att visa, och sen så kan vi se liksom i det långa loppet om det är något mer ni vill se. För övrigt, har ni sett de här eller? Hur cute. Kolla vad jag köpte, det är liksom hundar. Dör ni inte eller? Ja, side note. Hur som helst, här uppe då så har jag lite, det här är min everyday moisturizer, den som jag har på mig varje dag. Det är Clinique's Moisture Surge. Jag har använt den i flera år, de har precis bytt formulan. Jag tycker om den jättemycket. Jag har också en, vad ska man säga, en, det heter Cold Cream ifrån Dollface, hur fin. Den här har jag fått i PR ifrån Evidea PR, eller då de som driver colorsvibe.se. Så trevliga människor. Den här är så bra, det här är som en allt i ett, mask, rengöring, återfuktande kräm, you name it. Riktigt bra faktiskt. Älskar min moisture search. Jag har också, den här håller jag på att ta slut på just nu. Det är därför den står framme, för den här sidan har jag alltid öppen, typ jag orkar aldrig stänga här. För ofta så ligger saker över kanten så att jag inte kan stänga det. Det är i alla fall Glam Glows Hydrating Mask. Och jag försöker också ta slut på min Oriflame Overnight Mask. Båda de är jättebra. Sedan har jag lite nattkräm kvar ifrån Yves Rocher. Jag körde den här linen förut för jag fick det i PR. Tyckte bra om det, men jag ville ha lite mer aktiva ämnen i min hudvård. Sedan också har jag en skrubb ifrån L'Oreal, deras Smooth Sugar. Den här är så bra. Men jag försöker att bara använda den här en gång i veckan. Och en ordentlig exfoliering, alltså en kemisk exfoliering. Det här är en enzympil ifrån Elemis. Den använder jag också en gång i veckan. Min hud klarar inte av mer än en skrubb i veckan och en pil i veckan. Sedan kan jag använda alltså kanske en dag i veckan en lite hårdare mask. Men ansiktsmasker får vi prata om i en annan video. För annars blir den här jättelång. Men jag kan inte pila mer än så.
Så det är vad jag har här uppe. Sen har jag lite prover och andra små grejer som gömmer sig där. Den här fina flaskan som står, har vi fått i en glossy box från början. Det är en After Sun-kräm som jag aldrig använder, men den står där i alla fall. Sedan här så har jag för det första här bakom, ser ni att det är en röd kartong. Det är de bomulls, vad ska man säga, nu är det inte rondeller, det är fyrkanter som jag använder. Och de är från Shiseido. Och jag använder inga andra. Jag har såna här, jag vet inte om ni ser, lite billigare, det här är från Coop. Och det använder jag framförallt kanske när jag ska ta bort ögonsmink och så. Men till mina toners och sådär, för att få maximal effekt av dem, så använder jag Shiseido. Och man kan säga vad man vill om det, om man tycker att det är värt att spendera de pengarna, men jag tycker det. Så att jag använder dem, jag brukar beställa dem när jag ändå beställer från Bangerhead. Sedan har jag tre stycken The Ordinary produkter som jag relativt nyligen, två av dem har jag relativt nyligen introducerat och en är ganska gammal. Det ena är Cold Press Virgin Marula Oil. Och det här är en ren olja då, som ni hör, 100% virgin. Jag har också använt Rose Hip Oil, men min är slut nu. Saker tar ju slut och jag köper inte alltid alla saker nya direkt. Vissa gör jag det, men ibland så kan jag testa lite nytt emellan. Så därför kan det vara lite skillnad i mitt skåp. Svinbra när man är torr. Nu är inte jag så torr för det är sommar och sådär. Och min hud är ju mycket bättre än vad det var för ett år sedan. Men då använder jag de här all the time. Sedan har jag en caffeine solution som jag använder under mina ögon. Jag har bara använt den här i runt 2 veckor, men wow. Jag vet inte när man ska se skillnaden, men jag tycker verkligen att mina underögon är bättre, mer återfuktade och framförallt mindre mörka ringar. Amazeballs, finns på H&M nu för tiden ju. Sedan har jag en Hyaluronic Acid från The Ordinary. Som ni ser har jag inte använt speciellt mycket, man behöver inte använda så mycket varje dag heller. Det är ett serum kan man väl säga, men det är Hyaluronic Acid. Som sagt, jag är inte superbra på hudvård, så jag vill inte förklara saker för jag kanske gör det för fel. Det här är mer att visa vad jag använder just nu. Sedan har jag ett glow serum med anti-aging från Tromborg. Wow, jag älskar allt jag någonsin har träffat från, eller testat från Tromborg. Och ögonkrämen, alltså deras anti-age eye cream, är min absolut favorit. Och det är en huge, alltså ser ni hur stor förpackning, den är typ lika stor som min dagkräm, kolla. Stor som fan, asbra. Men jag kommer med till ögonkrämerna sen. Det här är ett glow serum som ger mig världens glow. Älskar detta. Tromborg är tyvärr inte direkt billigt, men wow vad jag tycker jättemycket om det. Och är det någonting jag lägger pengar på, så är det serum. Och framförallt de som snart kommer. Sen har jag en essence ifrån Lumene som jag egentligen bara använder upp för att jag har den hemma. Jag fick den i deras julkalender och tänkte jag skulle använda upp den. Den är inte dålig, men jag vet inte om jag märker så stor skillnad ärligt talat. Men här kommer då mina två big spenders. Och svårt att tro att jag någonsin kommer vara utan dem. Det här är Estée Lauder. Det här är deras Advanced Night Repair. Jag använder den morgon och kväll för att jag behöver det för fuktmässigt. Så dyr, men så jävla bra. Jag undrar vad det är för svart magi i den här. Sedan är det också egentligen den enda syran jag använder. Det här är Akademiklinikens Pure Active Serum. Och det här är typ som ett, det här är som en supersyra. Den här använder jag 2 gånger i veckan. Jag brukar försöka göra tisdagar och någon gång under helgen. Alltså fredag eller lördag typ. Det här är som ett superserum. Och ni får läsa mer om ni vill om det. Men det här är den typen av syra som jag gillar att använda. Det är inte så ofta. Det är inte så många steg om man kör på. Den här är också jättedyr. Och de här tillsammans är ingen dyr cocktail, men jag älskar dessa. Jag har svårt att tro att det är någon som kommer vara utan dem. Men det här superserumet kanske inte riktigt är vad jag behöver. Kanske är det för hårt för mig, jag vet inte. Jag har inte haft några problem alls. Min hud är jättefin dagen efter och flera dagar efter. Men jag vill göra mer research när det kommer till syror. För att jag tror att jag skulle benefitta av att ha mer specifika syror. Här nere då, min absoluta favorit cleansing oil från Babour. Jag vet inte om ni såg det här uppe där det var nya produkter. Så har jag en ny sån här, bara vänta på att jag ska vara redo. Och det här är min favorit, den här använder jag som steg 1. Alltså för att ta bort smink, lösa upp SPF och sånt, ni vet. Och jag använder också den här, egentligen inte för att jag tycker om den super mycket. Det här är Bare Minerals Cleansing Oil. Men den är inte dålig och jag vill göra slut på den. Det negativa är bara att den är dryg, eller det är ju positivt. Den är bara så dryg. Så att de här två använder jag steg 1. Babour är min absoluta favorit. Efter att jag har gått in med det så kanske det är lite rester kvar utav ögonsminkning ju. Då är faktiskt min favorit Estée Lauder's Gentle Eye Remover. Och den här har jag fått så här.
Jag köpte ett kit med Estée Lauder när jag skulle köpa serumet, så fick man ett kit på. Men det här är så sjukt bra. Däremot så tycker jag att en Gentle Eye Remover är bara, alltså, så länge de inte gör ont i ögonen så tycker jag om dem. Men den här är sjukt bra. Jag har också en Garnier Micellar Water bakom där, som jag brukar ta bort swatches och sånt med. Förlåt. Sedan har jag själva rengöringen. Och just nu så använder jag Purity Made Simple då, deras One Step Cleanser. Och den använder jag då som steg nummer 2 efter Babour. Och den är jättebra, snart slut som ni ser. Så har ni något bra alternativ på en tvål eller en cleanser som inte löddrar så mycket, men funkar bra, oj förlåt, funkar bra med Forion, alltså maskinen jag pratade om tidigare, let me know. Det här är min tredje i alla fall. Det här är Pixies Glow Tonic. Och älskar när jag öppnade precis en ny häromdagen. Ni har säkert sett de här i min empties tidigare. Svinbra, räcker aslänge. Det här är ju också en exfolierande toner. Så att när jag sa tidigare att jag bara exfolierar 2 gånger i veckan, jag exfolierar också med den här varje dag. Så att det ger ju en liten exfoliering hela tiden. Jättebra, enda toner ni använder just nu, tycker super mycket om. Jag skulle dock vilja ha en toner som är lite, alltså bara en pH-balanserande toner typ på morgonen, för att jag kanske inte ska använda den där 2 gånger om dagen, men jag gör det ändå, whatever, det funkar bra hittills. Sen hade jag då den där Elemis, mina ögonkrämer då. Tromborgen är min absoluta favorit, men den kan vara lite tjock under smink. Så då har jag också Emma S, hennes Ageless Eye Cream, och den här är jättebra under smink. Går jättebra att lägga på precis innan man ska sminka sig också. Om man är lite extra torr, I like it. Sedan har jag med saker på andra sidan, lite necessärer, sånt som står på mitt sminkrum och sånt. Men det här är saker som finns i min hudvårdsrutin just nu. Vill ni se en hudvårdsrutin, alltså där jag visar allting, går igenom allting, hur länge jag väntar, vilka dagar jag använder vad och sånt, säg jättegärna till, då blir jag jätteglad. Annars så tycker jag att vi stannar där för idag. Jag hoppas att det var kul att göra en liten djupdykning i mitt badrumsskåp. Så att ha en jättebra dag. Glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen i min nästa video. Hej!